Många kandidater i urvalet den 7 juni är för en export av svenska sexköpslagen. Du är en av dem, säkert. Varför? För att, att komma åt efterfrågan är det bästa vi kan göra för att stoppa vår tids slaveri av kvinnor och barn, handeln med deras kroppar och säljandet av dem för sex. Det är det absolut bästa instrumentet. Anna Wegenius, du har precis drivit igenom att SUF ska strida för ett slopande av sexköpslagen. Varför har ni vänt den här frågan? Ja, därför att det här handlar om en lag som verkligen inte hjälper sexsäljarna. Om man lyssnar på det Saida säger så är det naturligtvis extremt viktigt att vi tar itu med människohandel och trafficking. Men det gör man inte genom såna här lagar. Tittar man på vad det är som påverkar trafficking så är det snarare saker som likheter i kultur och språk mellan landet som det kommer ifrån, landet som det går till, saker som hur rika länderna är och så vidare. Det är därför som Lettland är ett land där det går trafficking-strömmar ifrån, trots att de har väldigt liberala prostitutionslagar. Ja, det, är precis, det är precis motsatsen. Så, sanningen är ju den att Sverige är ju ensamt land i EU med att förbjuda sexköpet. Det vill säga efterfrågan, det som skapar den här fruktansvärda marknaden när man köper människors kroppar. Det vi behöver göra är att göra likadant i övriga Europa. Ingen gör det. EU satsar massor av pengar mot trafficking, mot människohandel. Det är bra, men man går aldrig till kärnan, nämligen de som skapar den här marknaden. Och det är köparna. Det är män som köper kvinnor och barns kroppar. Det är de vi måste komma åt. Du måste få förklara här. Varför förvärrar sexköpslagen situationen för de som säljer sex? Dels är det ju så att den påverkar ju kundkretsen. Som det har påpekats flera gånger så är det ju liksom, det är inte the bad boys som försvinner från marknaden, utan det är de som blir kvar, de med konstiga krav, de som vill göra konstiga saker och de som är väldigt obehagliga. Medan kanske mer vanliga män försvinner. Men den påverkar heller... Det minskar i realiteten när kunderna blir värre. Prostitutionen minskar inte heller i omfattning, men har det någon påverkan så är det ju just menar, det. Menar du att de värre kunderna blir fler eller mindre? Jag förstår det. Ja, alltså det är mycket möjligt att de blir fler. Tittar man på det här så kan man inte konstatera att prostitutionen i sig har minskat av sexköpslagen. Däremot är det någonting som har hänt. Exakt, för det är ett så stort problem i vårt samhälle. Vi har nu, det släpptes en EU-studie för inte så länge sedan som visar att våldtäkter är det mest vanliga brottet. Jämfört med alla länder så har vi högst våldtäktsstatistik i Sverige. Vi har problem med sexualbrott. Vi har ett jämställdhetsproblem, ja. Och det här handlar om det. Det här handlar om män som tar sig rätten över kvinnor och barns kroppar och vill köpa dem för en stund. Har du sett bilder från de här rummen där män går in 30-40 stycken per dag till de här kvinnorna och köper en halvtimme av dem? Kondomer ligger överallt. Där går de in och köper deras kropp. Hur kan man som man göra en sån sak? Det är fruktansvärt. Det enda vi måste göra är ju få bort dem. Vi måste säga till män, det du gör är fel och det måste vi lagstifta om. Och det har Sverige gjort, det måste övriga Europa göra också. Det är naturligtvis så att vi ska försöka få bort... Nej, men därför att sexköpslagen har ju överhuvudtaget ingenting att göra med människor som blir tvingade till att göra det. Det reglerar bara samtyckande saker. Det finns helt andra lagar som reglerar trafficking och som reglerar sexuellt tvång. Och det är skitviktigt att vi tar tag i dem. Det är ju så jäkla viktigt så det är pinsamt men att det inte sker något mer. Men sexköpslagen är ju kontraproduktiv. Den fungerar ju inte, den gör saker värre. Jag frågar ju Saida varför hon inte lyssnar på sexsäljarna som faktiskt går ut i Sverige och förklarar att situationen förvärras. Jag tycker det är väldigt cyniskt att vilja ha en signallag. Jag frågar dig vad man ska lyssna på. De här bloggarna på internet som du menar du syftar på, eller den officiella statistiken från EU, från FN som visar, och från polisen i Sverige också, 500 000 kvinnor och barn skickas till Sverige, till övriga delar av EU. Men och trafficking är fortfarande en annan fråga. Nej, det är inte samma. Hur menar du att det är samma fråga? Därför att det handlar om kvinnor som säljer sex. Det handlar om barn som säljer sex. Och någon köper det här. Det här har... Ja, jag har ju kontakt med polisen i Stockholm som jobbar mot det här. Han säger till mig, som här, den experten som jobbar där, en man som köper sex, han ser inte skillnaden mellan en typ svensk prostituerad och en trafficking hitskickad kvinna. Han är där för att köpa hennes kropp under en viss period, inte för att föra ett samtal. Men hur mycket större är chansen att han går till polisen och anmäler det här, och om han samtidigt riskerar då att... Om man misstänker att någonting är fel, om man tror att någonting är fel här, om man tror att människan är tvingad, hur stor är chansen att han går och anmäler sig själv precis när han då blir kriminaliserad? Om vi avkriminaliserar det här, då finns det ju en större chans att de som finns där... Nej, men då behöver man inte anmäla sig själv, då behöver man ju anmäla att det faktiskt finns ett problem på stället. Och det är ju det som definitivt inte händer idag. Men Anna, jag skulle bara vilja höra,
många länder, alla länder i Europa har ju lagstiftning mot trafficking och mot sånt som inte är samtyckande som du pratar om. Men det räcker ju uppenbarligen inte. Det finns ju ett enormt problem. Vad borde man göra då? Ja, alltså det handlar ju dels mycket om strukturer i landet där trafficking-offren liksom hämtas och tas ifrån. Det handlar om fattigdom och det handlar om fruktansvärda levnadsförhållanden. Det man borde göra är att fortsätta verka för frihandel bland annat för att vi ska kunna förbättra levnadssituationerna i u-länder och i länder med sämre ekonomisk utveckling. Därför att det är där det stora problemet ligger. Det är därför det är många människor som luras in i det här, men de tar kontakten frivilligt med människohandlare därför att de tror att de kan få en bättre livssituation, och det är fruktansvärt. Men vi måste också se på vad är lösningen på det här problemet. Vi ska inte titta på hur ska Saida kunna sova gott om natten därför att vi har en lag som förbjuder sexköp, utan vi måste titta på det verkliga problemet. Det här handlar inte om mig. Jag tänker på de barnen och de kvinnorna som drabbas av de här fruktansvärda... Uppenbarligen inte. Det är klart att det gör det. Varför skulle jag annars prata om det här? Jag tycker att det här är... Jag måste säga, det berör mig väldigt djupt att du strider så hårt för att män ska tillåtas att begå övergrepp mot kvinnor och barn i Europa. Jag tycker det är fruktansvärt här. Det är att du sätter alltså våldtäkt på samma nivå som en frivillig överenskommelse. Det är en fruktansvärd devalvering av uttrycket våldtäkt. Men vad är hur tänker du där? Överenskommelsen? Alltså, känner du till varför lagen finns eller? Jag har lyssnat och jag har läst, men den fungerar ju inte. Anledningen till att lagen infördes var för att man diskuterade hur man skulle komma åt problematiken, för att alla rapporter från Socialstyrelsen och de myndigheter som utförde dem visade att kvinnor mår inte bra. Sverige hade, alltså det var legaliserat. Så att, och då ville man göra någonting åt det här. Frågan var, ska vi förbjuda prostitution eller ska vi förbjuda sexköparna? Man kom överens i riksdag och regering om att vi ska inte straffa offrarna, kvinnor, de som är utsatta för den här handeln, barnen också för den delen. Utan vi ska straffa de som skapar den här inhumana marknaden där man utnyttjar då kvinnor och barn. Och det tycker jag var ett alldeles utmärkt val av Sverige. Och vi ligger i framkant där. Vi måste gå hårdare åt den här marknaden nu. Och i Europaparlamentet så vill jag verkligen strida för det, för det är en jätteviktig fråga. Men jag måste bara förhöra, det förs ju fram väldigt många. Ja, verkligen. Det är ju verkligen inte så att... vi hjälper någon med den här lagen. Och jag tror att problematiken ligger mycket i att man tror att man kan göra det. Istället för att gå ner till botten, varför finns människorna i de här problemen? Varför finns det missbrukare här? Vad ska vi göra åt det grundläggande problemet? Så försöker man lagstifta på en högre nivå. Men samtidigt... Jag håller med dig. Det finns en problematik med missbruk, med ekonomiska svårigheter som många östeuropeiska kvinnor befinner sig i. Det är därför de kommer till Europa. Men det här handlar om en annan fråga också, nämligen varför vill en man köpa en kvinna eller barns kropp för en halvtimme och runka av sig? Varför? Vad är det som får honom att tända på och säga, vet du vad jag köper dig nu? Vad får honom att tända? Vad är det för sexuellt upphetsande med att ha den makten över en människas kropp? När vi vet att man faktiskt köper en kropp, därför att det man ska köpa, om det är en frivillig överenskommelse, så handlar det om att man köper en tjänst. Precis som att om jag... Nej, men det är ju det som är det den här lagen reglerar. Men det där är en intressant fråga. Tycker du att det är klockrent att man kan skilja på frivillig och ofrivillig prostitution? Alltså i realiteten så finns det ofrivillig och det finns frivillig. Sen hur man löser det rent praktiskt måste man naturligtvis titta närmare på. Hur ska vi kunna se efter bättre om den här personen är här ofrivilligt eller frivilligt? Det är en fråga. Men att ha en lag som enbart förbjuder de frivilliga relationerna... I Finland har man ju en lag där man har begränsat det. Det är förbjudet att köpa sexuella tjänster av människohandlade, så att säga, kvinnor framförallt. Mm. Skulle inte det vara en bättre väg? Nej, varför det? Är inte prostituerade värda att skyddas eller? Jag slåss för de kvinnor... Tycker du att den finska modellen är bättre? De kvinnor som utsätts för övergrepp ska skyddas. Och det är oavsett om de kommer från ett östeuropeiskt land och handlas in hit. Eller om de är svenska kvinnor och utsätts för det här. Självklart ska de skyddas. Men Hanna hävdar ju att de inte skyddas, att de har fått det värre. Ja, men hur har de fått det värre? Jag förstår faktiskt inte vad du menar. De har ju berättat det själva många gånger. Hur då? Hela tiden. Jag tycker det är pinsamt att du inte faktiskt tar dig tid och lyssnar på vad sexsäljarna säger. Det de berättar är att de hamnar i händerna på kriminella nätverk. Det de berättar är att de får en mycket mer utsatt situation därför att kundkretsen förändras. Så att om vi legaliserar allting,
ja, då kommer de inte hamna i händerna på kriminella nätverk, för då försvinner det bara för att legaliseringen är där. Nej, men då har de ett alternativ eftersom att det kommer finnas en vit marknad, och det är också så att samhället har förlorat en stor insyn i det här. Vill du göra den kriminella handeln med kvinnor laglig? Nej, absolut inte trafficking, absolut inte människohandel, men frivilliga överenskommelser, och man måste kunna skilja på frivilligt och ofrivilligt i Sverige. Hur tänker du se till att det är frivilligt i varje fall? Ska det vara kontrakt eller? Alltså, hur ska vi veta att det är frivilligt? Kvinnor som gör det här idag gör det av många olika mekanismer. Det här är ganska komplicerat faktiskt, och det går inte bara att säga en handvändning. Men det handlar om djupgående psykologiska mekanismer, varför en kvinna som kanske inte har ekonomiska behov av det hamnar där. Socialstyrelsen har utrett det här, men en sak vet vi. Det handlar om människor som i grund och botten letar efter något, de mår inte så bra. Och det här, varför ska vi stimulera en sån marknad? Det är precis därför vi har tagit den här lagen. Jag är ganska trött på att debattera frågan huruvida vi ska ha en sexköpslag eller inte. Jag tycker vi måste gå vidare nu och arbeta för bättre jämställdhet i EU. Du får avsluta där. Ja, jag tycker naturligtvis också att det är viktigt med en bättre jämställdhet, men jag tycker också att man kan inte nog trycka på hur viktigt det är att vi får bort den här lagen, eftersom att den har försämrat sexsäljarnas situation.